Ja, det här är den tekniska högskolan i Lund och avdelningen för arkitektur där man på HSB:s uppdrag för en dag har byggt upp två stycken lägenheter i ett laboratorium. Den ena, det är den konventionella för sjukvård och åldervård i hemmet, ungefär 35 kvadratmeter, ibland lite mindre, och där allting utgår ifrån sängen. Den andra, ja, den bygger på HSB-kontorets rekommendationer och idéer. Den är lite större, 50 kvadratmeter. Och idag ska vi fundera på om det är värt merkostnaden med ungefär 800 kronor i månaden för att ge det goda grannskapet även till äldre och sådana som är sjuka för att kunna få bo kvar lite längre i livet i sin bostad. De här bostäderna som vi bygger nu ska användas kanske 60-70 ännu år och ännu längre tid, va? Och av inte minst de generationer som vi två representerar. Och vi är vana vid en viss standard, en viss yta. Och jag tror vi kommer att ha en viss ekonomi att klara det även i framtiden. Även om det är kärvt just idag. Det är den ena aspekten. Den andra är när man bedriver omsorgs- och omvårdnadsarbete. För äldre så gäller det ju att man har en vettig arbetsmiljö. Att man kan röra sig och jobba i lägenheten. Många har ju förflyttningshjälpmedel, rullstolar, gångbockar eller kanske rent av lyfthjälpmedel. De måste kunna hanteras, ofta av två personer, ibland kanske rent av tre. Och då måste man ha plats. Och det är för att kunna jobba effektivt och bra. Men det är också en arbetsmiljöfråga så att man inte förslits, jobbar i små utrymmen och på det sättet inte kan fortsätta sitt jobb, och då får vi kostnader där. Menar alltså Tor Andersson, som tillsammans med ett 30-tal verkställande ledamöter och andra representanter för HSB-föreningarna från hela landet såg och funderade på hur stora lägenheter omvårdnadsboendet egentligen kräver. Ja, det första jag kommer att tänka på det är att den här större lägenheten, det är en bostad. Och nu sa jag själv den större lägenheten, men jag tycker alltså att det ena är en bostad, en lägenhet, och det andra det är ett vårdrum. Vad är det som gör att man omedelbart, för jag håller med dig, vad är det som gör att man omedelbart får den association? Ja, det är ju att i den lilla enheten så står sängen så att säga bredvid Karl Johan-soffan och ja, det känns inte riktigt rätt, det känns inte som ett boende, det känns någonting påhittat, inte naturligt. Men det är klart att så här måste det bli, för personalen måste ju komma åt runt omkring sängen och man kan inte köra upp den i något hörn. Jo, det är klart att om man har så lite yta så måste det bli så. Men jag tycker att när man är gammal så behöver man ett sovrum precis lika mycket som man behöver det när man är ung. Ett sovrum har man faktiskt haft ett eget ända sedan man var liten. Ja, den stora skillnaden mellan dagens förslag och HSBs förslag är ju att man får ett eget sovrum. Och att det är viktigt, ja, den åsikten delades av närvarande sjukvårdspersonal, och det är ju lätt att förstå. Det handlar ju om deras arbetsplats och deras patienters välmående. Att man ska kunna som personal, om det finns behov, finnas utrymme att kunna arbeta med rätt arbetsställning, arbetsrörelse, kunna förflytta patienten ifrån då sängen till hygienrummet. Går det inte bra i den här 35 kvadratmeter eller kanske ännu mindre lägenheten? Att förflytta den i 35 kvadratmeters våningen är väl inte så svårt. Men att inne i hygienrummet blir väldigt trångt och mycket bökigt att ta hand om sin patient. Men 15 kvadratmeter extra i dagens nyproduktion kostar stora pengar. Så diskussionens vågor gick höga. Vi skulle få forskning och utredningar kring det här, men det är så irrationellt det här. Vad vill vi? Vad är det, vem bygger vi för? Och det har vi svårt för att definiera. Om vi vet det så kan vi leta från ner till människor. Vi har ju inte ändrat på vår definition. Vi bygger fortfarande boende för våra medlemmar. Jag tror att på 2 timmar har man löst mycket av de bekymren. Det här som vi sitter i, en kuliss i Lund, men den påminner ganska mycket om helt vanliga tvåor i HSB-sammanhang. Ja, och det är just meningen också, att i vårt omvårdnadsboende så utgår vi från det vanliga boendet. Och i HSB med en vanlig bostad, då menar vi en bostad med kök, köksmatplats. Vi menar ett vardagsrum där man har plats med sin soffgrupp. Och vi menar ett sovrum med generösa mått för olika funktioner och ett badrum och naturligtvis en hall. Det ska naturligtvis omvårdnadsboendet också omfatta, tycker vi i HSB.
Men ska kritiken förstås lätt säga, ska det vara så förbaskat svårt för en arkitekt att göra samma funktioner på en mer begränsad yta som vi har råd med, 35 kvadratmeter som kommunerna föreslår? Ja, en arkitekt kan inte trolla. 1 + 1 = 2 för en arkitekt också. Det går inte, och det är det som den här kulissen som du säger vill visa, att de här funktionerna, de kräver de här ytorna. Annars får vi plocka bort funktioner, och vi menar till exempel att köksmålplatsen är en sån viktig funktion i det svenska boendet. Och det är också viktigt i det här boendet, för att det sitter så djupt rotat i vår folksjäl. Och är det något som äldre ska göra, så är det att man ska göra det man alltid har gjort. Då mår man som bäst. Men är det lika självklart för de som ska ta fram pengarna? Ja, vi åkte till Malmö och talade med en politiker. Förmodligen är det så att en riktigt god omsorg förutsätter båda delarna. Utgångspunkten bör vara att alla människor som vill och som med rimliga utgångspunkter också kan bo kvar i sina lägenheter ska göra det. Och att bara de som önskar bo på ett modernt ålderdomshem eller som inte anser kunna klara sig själv, bara de ska institutionerna vara till för. Och det betyder att politikerna borde ägna mycket mer tid och kraft och mer resurser åt att försöka skapa boendemiljöer som ger möjlighet för äldre människor att bo i vanliga bostadsområden eller i traditionella bostadsområden och därmed också bo kvar i sina bostäder, så att man inte ska känna sig tvingad beroende på att området inte fungerar eller att det inte går att få någon hjälp, att de ska känna sig tvingade att sticka iväg. I Ystad har man redan gått in för HSB:s tankar runt omsorgsboendet. 35 kvadratmeter är för litet, menar man där. Det är just det som är nackdelen, att man inte kan avskilja rummen, att man inte kan ha ett sovrum, att man inte kan ha ett kök, som jag tycker är väldigt viktigt. Även när man är äldre och lite skröplig, som du säger, har lite svårt att röra sig, så är det viktigt att man har ett kök, för det har man alltid haft tidigare. Är det så, vet man detta, att äldre sjuka som får ett kök, de använder också köket? Ja, det har gjorts en hel del undersökningar just på detta, hur man använder sin bostad och de funktioner som finns där när man blir äldre. Och faktum är att finns det så använder man det. Men finns det inte, så visst, då får det vara så. Så kanske är den bästa sammanfattningen av den här dagen runt omsorgsboendet i HSB:s regi att nog vill man ge de gamla en större och bättre bostad. Men det gäller att påverka de som ska betala. Det vore ju synd om kommunerna skulle göra om den här planeringsmissen man gjorde en gång i tiden, till exempel med de kommunala sjukhemmen med fyrbäddsrum, med andra typer av institutioner, daghem med små möbler och små liten inredning som inte går att använda till någonting annat. Men det kan ju förändras så mycket. Det finns medicinska landvinningar på alla områden. Låt oss säga att man uppfinner något bot för Alzheimers sjukdom. Då minskar ju antalet åldersdementa mycket kraftigt på en gång. Då har man inte utrymmet. Skulle man vilja göra om det där, så det går inte att slå ut väggen in till nästa lägenhet. Vi har sagt så här att om det är ett problem med utrustningen i ett kök, om det är till fara för de som bor där för att de kan sätta eld på sig eller de glömmer att stänga av vattnet, eller om det är onödigt av kostnadsskäl, se bara till så utrymmet finns så att man kan sen förändra det, så att man inte gör samma miss en gång till. Men sen är det också en fråga om anständighet, tycker jag. Gamla människor har rätt till ett hem. De har rätt till ett utrymme där det finns ett köksbord. Det finns så mycket som händer runt ett köksbord, som har hänt hela deras liv runt köksbordet. Från när de var små har de suttit runt köksbordet. Man läser tidning, man äter frukost. Men som liten så läser man läxor och mor sitter och syr. Men det mesta i vardagslivet händer runt köksbordet. Det är klart man måste ha utrymme för ett köksbord i en bostad. Man måste ha utrymme för det där skåpet som var det första man köpte. Eller det där hörnskåpet som man fick som festmögåva eller något sånt där. Och det måste också finnas utrymme för den där fåtöljen som någon älskad anhörig brukar sitta i. Och sticka med katten i knät eller sitta och röka och läsa tidningen och sånt där. Det måste finnas utrymme för minnen och det måste finnas utrymme för kopplingar tillbaks till det aktiva livet. Och det klarar man ju inte i en sån här liten utrymme. Där finns det nästan bara utrymme för sängen. Det tycker vi inte är en värdig bostad egentligen. Regeringen har nu sagt att man släpper loss
en del miljarder för att tidigare lägga äldreboende. För man upplever att det är viktigt att man bygger de här gruppbostäderna och särskilda specialbostäder för äldre. Det vore ju synd om kommunerna skulle använda de pengarna till att bygga planeringsmissar utav. Det är viktigt att man lär sig utav gångna misstag och inte gör om dem. Och att man bygger med en flexibel yta. Och jag tycker att vi kommer ju... Ja, jag är övertygad om att vi kommer att värja oss på allt sätt alltså emot det här. Sen är det naturligtvis kommunen som beställare som bestämmer hur stort det ska vara. Jag tycker det vore tragiskt om kommunerna skulle bestämma sig för den mindre ytan. Mm.